Sätter mig iväg! Blixtsnabb start ut i spåren, men det är Bitlund tror jag som har ledningen. Och så kommer nummer ett, EMT. EMT tar Red Joe Black medlet som det ser ut just nu. EMT tar ledningen, men Joe Black har inte gett upp. EMT eller Joe Black, vem av dem ska komma först? Och så kommer Joe Black. Och det går lite!